Om du behöver en hybrid som kan ge dig fina stillbilder men även filma bra, då har Olympus en riktigt bra kamera. OMD EM1 Mark II. Det första jag vill ta upp det är att den här kameran har två väldigt snabba bildprocessorer. Och varför är det viktigt då? Jo, det är de som möjliggör några av de här avancerade funktionerna som den här kameran har. Till exempel så klarar den av upp till 18 bilder per sekund med kontinuerlig autofokus. Upp till 60 bilder per sekund med låst fokus. Det här i RAW dessutom. Processorkraften gör det även möjligt att fotografera på höga ISO med minskade brusnivåer. EM1 Mark II sköts riktigt bra för en Micro 4-3-kamera. Hur högt du kan gå beror såklart på din egen brustolerans, men faktum är att Olympus har kommit väldigt långt på den här fronten. Du kan kolla testbilderna på vår hemsida för att se hur bra den presterar. Byggkvaliteten är på topp, reglage och knappar är väldigt tydliga med distinkta klick och lätt använda. Men du kan även, om du vill, rulla väldigt långsamt på slutar- och bländarvredet och då låter det mindre. När du fotograferar så är det väldigt viktigt att känna när du gör inställningarna. När du filmar så vill man kanske inte ha de här ljuden. Vrider snabbt, du hör. Vrider långsamt, så hör du inte. Autofokusen är snabb. Väldigt snabb. Dels tack vare att den använder fasdetektion. Dels tack vare de otroligt snabba processorerna. EM1 Mark II kan definitivt användas för actionfoto. Särskilt eftersom den klarar väldigt snabb sekvenstagning. Pro Capture är en häftig funktion som gör det lättare att fånga händelser som snabbt är över. När du aktiverat funktionen så buffrar kameran 60 bilder per sekund tills du trycker ner avtryckaren. Då sparas upp till 14 bilder från strax innan du tryckte plus några efter. Och på så sätt kan du fånga exakt rätt ögonblick. Det finns flera funktionsknappar och Olympus är en av tillverkarna som låter användaren ändra mycket i kameran. Välj en knapp och ställ in din önskade funktion. Tack vare det här så kan du ställa in kameran så det fungerar precis som du vill. EM1 Mark II är dessutom ett vädertätat kamerahus, så om du använder vädertätade objektiv så kan du utan problem hamna i sämre väder utan att oroa dig. Skärmen är en utvikbar modell som du kan vrida framåt och bakåt, så det gör det väldigt lätt att ta bilder från höga och låga vinklar. Dessutom har den touch som fungerar väldigt bra. Du kan ställa in vilken fokuspunkt du vill ha, du kan trycka på ett plats på bilden, den fokuserar där och tar bilder också ifall du vill. Den här typen av vinklingsbar skärm tycker jag är de bästa. Sökaren, den är jättefin. Den har en fördröjning på bara 6 millisekunder och en uppdateringsfrekvens på 120 bilder per sekund. Så den blir väldigt följsam och lättanvänd. Om det gick att koppla till en PC skulle du till och med kunna gamea på den. Om du fotar eller filmar på uppdrag så får du bara inte tappa bort några filer. Och EM1 Mark II har därför ett dubbla kortplatser. Du kan ställa in fördelning av RAW, JPEG och video på olika sätt. Jag brukar välja dubbla kopior, en på vardera kort. Om 20 megapixel inte skulle räcka för dig så kan du använda Hi-Res Shot. Och det är en ganska häftig funktion där kameran tar flera bilder i följd och flyttar sensorn under tiden. Sen kombinerar den all den här informationen till en enda stor bild på 50 megapixel. 50 megapixel-läge fungerar väldigt bra faktiskt. Mycket mer detalj än en vanlig bild. De vanliga bilderna är fortfarande bra, men alltså 50 megapixel-läget, om det är ett motiv som inte rör sig så mycket, då blir det riktigt krispigt. Den inbyggda femaxliga sensorstabiliseringen, den är helt magisk. Det är väl det som överraskar mig mest med den här kameran. Du kan fota handhållet med väldigt långa slutartider. Och det gör filmningen lättare också. Särskilt om du använder fasta objektiv som inte har inbyggd stabilisering. Om du dessutom monterar Olympus 12-100 bländare 4 så får du en helt sjuk kombination. Kamerans och det objektivets kombinerade stabilisering är helt makalös. Det är ett fantastiskt kit som tillsammans täcker de allra flesta foto- och filmsituationer. Jag har till och med kunnat använda bilen som glidskena och filma på 100 mm handhållet. Det motsvarar alltså 200 mm brännvidd på fullformat. Om du vill så kan du aktivera den digitala stabiliseringen också, utöver allt det andra. Och det kommer göra att du tappar lite filmkvalitet och den beskär bilden en aning i filmläget. Men bilden blir också helt stilla i princip. Det finns även ett bra system för gaffling där du har många val. Exponering, vitbalans, blixt, ISO, artfilter eller fokusgaffling. Fokusgaffling är särskilt användbart om du fotograferar makro och du vill öka skärpedjupet, men det kanske inte räcker att blända ner objektivet som du har. Eller om du fotograferar i situationer där du behöver
öppna bländaren för att få in tillräckligt med ljus. Och då ställer du in kameran på hur många bilder du ska ta och på hur mycket den ska flytta fokus mellan varje bild. Och sen sköter kameran resten. Det enda du behöver göra sen är att ladda in bilderna i ditt redigeringsprogram som till exempel Photoshop och bygga ihop dem sen. Men det gör det väldigt smidigt att racka fokus mellan bilderna. Jättebra funktion. När det kommer till filmning så gör EM1 Mark II ett bra jobb. Det kan filma upp till 4K i Ultra HD, vilket är 4 gånger upplösningen av Full HD. Om du vill ha max detaljåtergivning så rekommenderar jag 4K Cinema, då det blir lite extra krispigt, dels tack vare hög bitrate. Tyvärr saknar den zebraränder vid filmning, men du kan i alla fall använda histogrammet som hjälp för att exponera rätt. Däremot så har den en väldigt väl fungerande focus peaking-funktion. Focus peaking är en viktig funktion för filmskapare då det hjälper att sätta fokus manuellt vid till exempel fokusdragningar. Du får tillgång till 4 olika färger och 2 olika intensitetsnivåer. Dessutom hänger färgmarkeringarna med väldigt bra, även om man panorerar och tiltar kameran lite snabbare. Ingång finns för extern mikrofon och utgång för hörlurar. Inspelningsnivån är justerbar och det går att ställa separata nivåer för inbyggda micken och extern mikrofon så att ljudet är rätt när du byter mellan intern och extern. Det finns även en inbyggd limiter som hjälper till att skydda mot överslag. Olympus OMD EM1 Mark II är en riktigt bra hybridkamera. Den ger fina stillbildsmöjligheter, den ger bra filmfunktioner och den är riktigt snabb dessutom. Utöver det så har den vädertätning och en otroligt bra inbyggd stabilisering. Det här är en väldigt bra kamera. Som vanligt hittar du testbilder i originalupplösning och mer teknisk information i vårat test på hemsidan. Hej då!